går förstås av och an eller har stannat bilen vid någon lämplig parkeringsficka med värmen påslagen. Och håller tummarna för Peter Forsberg som kommer här. Han kommer här mot Corey Hirsch och så utmanar han, så drar han och gör mål! Oj, Peter Forsberg, jösses gud! Så underbart härligt han gör det! Peter, Modo, Quebec. Han gör lite OL-floka rörelser, hämtar då fart, Hirsch möter honom i målet. Där tar Forsberg pucken, han utmanar Hirsch, kommer lite grann från höger och så gör han en dragning och så skjuter han. I mål! Oj, han gör ett Kenta Nilsson-mål, killen! Det är fullständigt otroligt! Han lägger pucken på ena sidan om Corey Hirsch. Han kastar sig efter, lägger tillbaka in i banan och gör ett Kenta Nilsson-mål. Nu är det glädje i svenska laget, Mats. Ni skulle sett Mats Näslunds min när han gjorde den där dragen och lade in den.